Du vet att tid var bort. Ja. Ta vart det sjung nu. Ta måste jobba. Alltså möjligen som man dömde som man orskar. Ja, Ja. som har till huset. Ja, det säger jag. Ja, hur så unga vart det begynte till döms att slåa gräs och välta och ta på sig själva. Jag minns inte att jag slag gräs och jag sa att det var för 13-14 år. Ja. Ja. Men hade jag visste vad torskjule. Det var det mycket en 8-20 år. Ja, nettopp. Ja. Och så var det äpplene och torve. Torve. Det stoppet torve. Vi skålade torve och skinka. Det var befallande. Det var det gamla som var det. Det var också så torrlagt av bötten i airport. Där man hej ho och var bibekvart så var alltid läge. Ja.